Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till veckans första Kalmar Live. Anna Rydell heter jag. Och Martina Sundén heter jag. Nu är det en ny vecka igen. Mm. Ah. Visst, tror du det går så himla snabbt? Ja, hur har du haft det helgen? Mycket, mycket bra. Ah. Köpt lite solcellslampor. Jaså? Ja, det har jag gjort. Såna här stora. Oh. Och så har jag solat när det var fint väder. Ja. Och så har jag haft lite festligheter hemma. Trevligt. Och du då? Ja, men jag har varit uppe i Byrum lite och förlustat mig, kan man säga. Det var ju fint väder, så att jag visade några stycken där lite fina saker man ska göra om man är i Byrum. Så det har varit mysigt, och sen så var det ju regnigt också. Ja, det var ju det. Ja, men det var härligt, för då hann jag kolla lite på en Netflix-serie också. Vilken då? Ja, nu måste jag tänka vad den hette. Unorthodox. Ja, Unorthodox var det ju. Bra att du kommer ihåg sånt. Jag är värdelös på namn när det gäller serier och sånt. Men vi kan ju fråga. Ja, jag kan lite andra saker. Men vi kan ju kolla med Victor. Han kommer ju faktiskt på torsdag, som vanligt. Vad händer idag då? Ja, men idag har vi artisten Peter Hausenkamp här. Och han kompas på klaviatur av Christer Svensson. Och sen ska vi snacka frisbeegolf. Jajamän, det ska vi få göra. Det tycker jag ska bli spännande. Ja, det ska bli jättespännande. Ja, det liknar ju tydligen ganska mycket vanlig golf som du spelar. Mm. Jag spelar ju inte det heller, så jag fattar ju inte så mycket. Det ska bli jättekul att få veta. Eller hur? Men sen har vi det här med veckans tävling. Jajamän. Och nu ska jag läsa kanske den längsta ledtråden vi har haft hittills, tror jag, i Kalmar Lives historia. Och med viss reservation för uttal vill jag också lägga in här. Vi söker ju en plats denna vecka. Precis. Nu ska vi fokusera. På denna plats har arkeologer hittat romerska denarer från bland annat kejsarna Vespasianus och Hadrianus tid. Alltså från de två första seklerna efter Kristus. Tur att man kan se Kalmar Live hur många gånger man vill, för då kan man ju lyssna på den här ledtrådarna. Varenda ord och sen pausa så, så att man verkligen fattar. Kan ni redan nu svaret, så mejlar ni in till kalmarlive@kalmar.se såklart. Och nu har vi en lång och härlig och vanlig vecka, så att vi drar vinnaren på fredag. Och det man vinner är ju som vanligt ett sånt här litet guldigt presentkort, Kalmar presentkort, laddat med 200 kronor. Just det. Nu är det dags att lämna över till scenen där Peter och Christer är. Så hej och välkomna och varsågoda. Tackar. Ja, Christer och jag ska börja med att spela en tonsatt dikt ur en föreställning som vi har gjort tillsammans om poeterna Ferlin, Forsell och Fröding. Ferlin står mig väldigt nära hjärtat, om jag säger så. Han kallades Busen Fabian. Han var en gamäng, han tillhörde ju Klara bohemerna. Deras liv har ju det skrivits mycket om. Det var inte alls så häftigt som man kan tro. Och den här poeten, han gav ju ut flera diktsamlingar. Och vi ska sjunga en sång ur diktsamlingen med många kulörta lyktor från 1944. En av de stora dagstidningarna skrev för en tid sedan att hade Ferlin levt nu så hade han troligtvis varit rappare, men med många kulörta lyktor. Med många kulörta lyktor jag gick mig världen ut. Det slocknade ljudlöst oförmärkt, och så tog det vackra slut. Jag stannade högst förlägen, allt hade ju mist sin glans. Men nu har jag gått på vägen som kommer från ingenstans. Och ringla till ingen städes i många de långa år. Förutan kulörta lyktor, det är ganska svårt. Men det går.
jättemycket Peter och Christer såklart också. Nu ska vi till frisbeegolfbanan där Karin har träffat Peter Karlsson. Varsågoda. På Skälby finns Kalmar frisbeeklubbs bana 18 hål. Jag står här tillsammans med Peter Karlsson som är ordförande i Kalmar frisbeeklubb. Och det har du varit i många år. Ja, det har jag varit. Sen kanske jag inte varit ordförande alla åren, men jag var en av de fem som bildade den här fantastiska klubben 1979. Vi har varit aktiva sedan 78, men 79 bildade vi klubben officiellt. Och då var ni några glada ynglingar? Vi var fem ynglingar som var mellan 14 och 17 år och faktum att alla fem av oss fortfarande håller på nu. Ja, vad blir det? 42-43 säsonger senare. Men nu är ni några fler i klubben? Vi är lite fler i klubben. Det går lite upp och ner. Vi är just nu cirka... Ja, vi är ju över 100 som kastar här, men låt säga att det är cirka 50 som har tävlingslicens. Alltså på den nivån som man väljer att tävla på de högsta tävlingarna. De stora torerna och SM och så vidare. Hur duktiga är ni? Är ni med i SM? Ja, vi är väldigt duktiga genom åren. Vi är en av faktiskt världens framgångsrikaste klubbar, om vi får se på alla sju grenarna. Vi har landslagsspelare i alla discipliner, har haft genom åren. Vi har mängder av SM-medaljer, nordiska medaljer, vi har EM- och VM-medaljer. Tre världsrekord faktiskt finns i den här klubben i de andra grenarna då. Sen är vi duktiga på att arrangera också. Vi har haft här i Skälby, Sverigetorer, Europatorer och övriga grenar har vi haft VM och EM för klubblag faktiskt. Och då är frisbeegolf en av grenarna? Frisbeegolf är en av grenarna. Frisbeegolf eller discgolf, samma sak. Det är väl, kan vi säga, inkörsporten till hela sporten och det är där det är absolut mest utövare. I alla fall bland de individuella grenarna. Och, ja. Vad är utmaningen? Utmaningen är precis som en vanlig golf, att du ska försöka få istället för en boll som slås från en given utslagsplats ner i ett hål i marken så ska man från här, ett givet utkastplats, få in den här disken i ett så kallat kedjehål. Som är bakom dig där. Ja, precis. Är det en svår golf? En svår sport? Ja, alltså man lär sig relativt fort. Vi ser folk som hittar hit som två år senare är bra alltså. Jag tror att det går lite snabbare att lära sig discgolf än en vanlig traditionell bollgolf, om vi säger så. Sen svårt. Alla kan ju kasta en frisbee. På så vis, och det märker vi här, det är alla kategorier människor som vistas på vår bana. Familjer, mycket studenter, äldre och alla kan ju utöva det efter sin förmåga. Så att det är ju relativt lätt på så vis, det är tillgängligt. Du har en hel massa olika frisbeer i handen. Berätta lite om när du använder den ena och den andra. Ja, först är det ju bara principen att det här är ju ingen, de som etablerade säger att det här är ingen discgolf frisbee. Det är bara för att belysa att principen, oavsett vilken gren man nu håller på med, det finns ju flera som jag nämnde, så är principen densamma. Den kommer jag inte använda. Kommer jag hit som nybörjare så kan jag ju köra de här också, men det blir relativt tråkigt, den går inte lika långt, utan de här är bra på lite annat, så den slänger vi undan. Men jag har lite andra frisbees här som jag bygger spelet på discgolfbanan kring. Och det är precis som en golfare med klubbor spelar utifrån klubbornas egenskaper. En del klubbor har man när man ska slå långt, andra för att kanske chippa över någonting högt och så är ju slutliga precisionsspelet på slutet och tar man fram en putter. Det är likadant här. Jag har diskar som, vi säger diskar om frisbeen oftast, som går väldigt långt. Så har vi några som har egenskapen att svänga extremt vänster, höger. Några lite mer känsla man kan vinkla dem på speciella sätt. Jag väljer inte att gå in språkligt så mycket på det. Och så puttar också. Några kanske vill rolla längs marken när det är mycket grenar och sånt. Då kanske man har en frisbee för det. Hur många olika använder du på en runda? Det är väldigt individuellt. Jag kanske använder endast 4 kanske. Det finns någon som ligger, jag tror det kanske är mellan 3 och 10 gissar jag. Något sånt. Du, en runda när man spelar golf tar ju rätt lång tid. Mm. Hur är det här? Beroende på hur banan är, men här på Skälby skulle jag tippa på att vi brukar gå i grupper om 3, 4 eller 5. Minst 2 timmar. 2,5 kanske. Mellan 2 och 2,5 timmar. Sådär. Hur ofta är du ute och spelar?
Det beror, på mig är det väldigt olika. Jag tävlar ju de andra grenarna och kanske prioriterar andra grenar också. Men jag är väl här kanske ett par gånger i veckan. Men det finns ju de som är här några timmar varje dag i klubben. Som är de absolut duktigaste just nu. Så att, är det här en solig dag och ni skulle besöka oss här då. Då är det ibland kö på utkasthålen här. För det är så mycket spelare som tränar och plus allmänhet också. Men då om det blåser verkar det lite svårt eller? Det är mer utmaning, men det är en del av spelet och man får anpassa sin taktik och utförandet därefter. Vinden kan både vara din vän och ovän, men du måste ha en tanke kring hur påverkar det här nu. Du måste följaktligen kasta på ett annorlunda sätt. Lägre, hårdare, ta det i beaktande liksom. Det är en del av spelet. Men efter 42 år tycker du fortfarande att det här är jätteroligt? Jag tycker det är jättekul. Det är väl därför, men annars hade man beslutat för länge sedan tror jag. Sen kan det vara så att man, det ser vi också både i Kalmar och övriga klubbar i Sverige, att man bestämmer sig för det här ska jag prova, det här frisbeesporten är min gren. Och sen ramlar man kanske in av någon annan, på någon av de andra grenarna, för man blir skadad eller något annat. Så att, och jag som sagt, jag med flera i klubben håller på med många grenar. Och ibland är man kanske skadad eller lite trött på det här. Då tror man någon annan frisbeegren istället. Så att det går aldrig att lägga av. Det är väldigt roligt. Det är barnsligt roligt liksom. Passa för alla åldrar? Ja, det tycker jag absolut. Det kanske är någonstans upp till 10 år kan det vara lite svårt med motoriken. Men då får man väl leka frisbee lite mer. Ungefär som man står på en strand och plojkastar och har roligt på så vis. Det är lika värt det kan man tycka, men som idrotten frisbee, gärna 10 år kanske och därefter kan man nog resten av livet, alltså seriöst mer eller mindre då. Och nu i dessa tider, är det en bra sport man är? Ja, det är det. Vi är ju alltid utomhus när det gäller discgolf och vi har ju, i och med att frisbeegolf då är, rör sig på så stora ytor så är vi är långt från varandra och vi går i grupper som jag sa högst om 5 stycken. Och nu har man ju ett regelverk kring coronasäsongen här. Tyvärr är ju många stortävlingar inställda, men det är okej att tävla på lokal och regional nivå under vissa förutsättningar också. Att vi håller distansen ytterligare, vi har inga samlingar, vi high-fivar inte varandra om någon lyckas. Vi rör bara våra egna frisbees och sådär. Men det känns ganska safe liksom. Får du visa? Ska du pricka bollen? Ska du pricka målet? Jag kan ju försöka. Missar jag får jag skela på blåsten. Då leker vi följande scenario, eller det vi kan säga att det är sant. Du har ju kastat från ett utkast mot den här korgen. Ja, det vet vi ju att det var så. Långt fint utkast och så spelade du in ytterligare ditt andra kast och har nu hamnat nära korgen. Och nu är vi här vid kastet putt, alltså precis som i golf, det är det sista avgörande. Och tekniskt ska du tänka på, du är högerhänt, Karin. Ja, då sätter du höger fot lite framför dig. Och sen innan du släpper den så gör du lite den här tänkta övningen. Rak linje från magen framåt med sträckt arm. Ja, och sen, vänta, det ser bra ut. Så siktar du ungefär i mitten på korgen här. Ibland så vill man titta på en specifik länk eller stolpen. Ska vi se. Ta i lite hårdare och högre än vad du anar. Karin Asmusson, alltså jag är så, hon är så bra, rolig. Bra Karin. Bra, vad duktig du är Karin. Och bra Peter Karlsson och välkommen hit till oss idag. Tack ska ni ha. Vad bra du var. Så lugn och pedagogisk och att du bara fick stopp på henne, hon som ändå brukar vara rätt på va. Men du lyckades ju få henne att vänta till. Jag ska ju inte säga att hon fick några försök. Nej. Vi säger att hon fick ett. Ja, ja. Precis. Exakt, och det gick ju jättebra. Det gick jättebra. Ja. En lydig elev. Ja, lydig. Ja. Men du var rolig. Du berättade ju för oss att frisbeegolf är ju en av världens sporter som liksom bara skjuter i höjden nu. Mm. Det är en av världens snabbaste växande sporter nu. Det skapas otroligt med banor i alla möjliga länder och miljöer. Om vi jämför med vanlig långgolf, bollgolf som vi säger, så är det ju ganska likt. Det är gräsmattor klippta, det är någon bunker, det är lite tallar här och var. Frisbeegolf, discgolfbanor finns ju i alla miljöer. Vi har ju i parker, i
otroliga skogsområden, i bergsområden där man liksom, det är många höjdmeter och så. Så att det gör det väldigt spännande också att det behövs inte en given miljö utan det kan skapas väldigt mycket olika. Och därför ser vi, det växer väldigt mycket i mängder av länder, skapas nya banor. Mm. Och i Kalmar håller ni till ute på Skällby. Ja. Som du sa, väldigt fint, denna lunga av liksom grönska mitt i Kalmar. Ja, vi kallar det ju Kalmars svar på Central Park i Manhattan. Alltså vi är en jättelunga mitt emellan stadsdelar som funkar, bor själv i Djurängen. Och folk går och cyklar dit. Det är enormt många som är avundsjuka på det. Ja. Vad finns, om man tycker att det är jättekul här i Kalmar men vill testa någon annanstans, vad är det närmsta här i området? Det finns många nu mer. I Sverige är det ungefär 150 cirka etablerade banor som är permanenta. Snygga anläggningar alltså. Mm. Vi har ju flera här i Oskarshamn, Västervik, många i Småland lite längre bort utöver det. Bara det kring Stockholm så är det säkerligen 15 olika banor som är riktiga par och infoskyltar. Och, Men hur funkar det om man vill åka ut och så har man liksom skaffat sig några av, vi ska prata lite om de här diskarna sen tänkte jag. Men så åker man, hur liksom, behöver inte, är det gratis eller? Som man kan säga så här, hela frisbeesporten är en väldigt sympatisk idrott som bygger liksom på tillgänglighet, respekt. Talar vi regler inom frisbeesporten så är regel 1 spirit of the game, att vi följer gentlemannakoder och sånt. Va? Mm. Det innebär också att vi vill att folk ska kasta, må bra, ha roligt, trivas tillsammans. Vi vill inte tjäna pengar på det här. Sen finns det betalbanor i Sverige, några stycken, av logiska anledningar. Mm. Men i det längsta det går så vill vi hålla det här öppet och gratis för vem som helst. Och då är det bara att ta sig till Skällby. Spela det som, den ligger där liksom, vi sköter den. Och sen måste man göra det med respekt. Det vill vi att folk som tar sig dit då, och inser just det vi sa innan. Att det är en plats för alla möjliga intressen för kommuninvånarna. Så kan man då bara liksom lära in det här, det är vi väldigt noga med i klubben. Att vi kastar inte när det är andra i närheten, vi respekterar andras intressen och sånt, så får vi plats och det blir en väldigt god atmosfär och där uppe. Mm. Men det är öppet för alla. Ja, för det gör lite ont kanske om man får en sån där på fel ställe, eller? Det kan absolut göra ont. Ja, en del av dem är väldigt spetsiga. Så att, men hur jag tänker som på till exempel Binga golfbana, där har du ju en sån här ränna som man så fint, man lägger en boll och sen så när den är längst fram så är det min tur. Hur gör man när man kommer till dem? Det är kö, när vet jag att jag får, när kan jag gå ut och köra liksom? Det är bara att ta sig dit. Alltså, oftast så är det ju lagom glest, men är det en väldigt solig dag med sommarförutsättningar, då kan det vara väldigt mycket. Men det är liksom de som påbörjar ett spelhål, de får ju köra färdigt. Sen går man dit liksom. Sen följer det ju 1-18 runt då, så det är en given ordning. Olika längd på olika hålen också? Ja, det är det. Ja. En del är runt 70 meter och en del är 200. Oj. Avrundat sista. Jaha. Jag tänker så här, hur får det plats? Ja, det tänker jag med. Det är så tänker jag, men det är nog större än vad man tänker det, att det är. Nu är det, klubben har ju funnits sedan 78. Eller vi har kastat sedan 78, officiellt i klubben bildade 79. Men de här frisbeegolfbanan i Skällby har funnits sedan 1990, och så det är 31 året nu. Och vi har ju skapat det många promenerar i Skällbyskogen och terrängen är så tacksamma för det, att vi har ju skapat en del fina passager med parkmiljö även i det som förut var träskskogar. Va? Mm. Så att det får plats. Man kan säga att en del halva banan har karaktär, lite park, öppet, klippt gräs, och andra är lite skog, hagmark. Sådär. Mm. Men du, om man nu ska dit med sin familj till exempel, kan man då ta med sig någon frisbee man har hemma, eller måste man köra med sådana tycker ni? Jag är anhängare av att en frisbee är alltid en frisbee och principen är densamma. Du kan kasta med vilken frisbee som helst, men sen är det ju som med allt annat, det blir så väldigt mycket roligare om man utvecklar det till något som är mer lämpat. Till exempel såna här kanske inte ser ut som man kastar med kompisarna till. De är hårda, ganska tunga, snurr på att göra ont att fånga. Men till frisbeegolf, discgolf, är de superbra för de klarar vind mer, de går att kasta längre. Mm. Och, var hittar man de här då? De finns förr i världen när vi började. Då fick man ju liksom beställa konstiga adresser här och var liksom eldsjälar som lyckades. Nu finns de i nästan alla sportaffärer faktiskt. Vad kostar den? Är det lite olika priser och sådär också? Ja, från 90 till 170 kanske. Så att en dryg hundring. Mm.
Och hur, och finns det något maxantal på som du får med dig under en runda? Nej. Det finns en del som går med väldigt få, men de flesta har specialgjorda ryggsäckar där man liksom staplar dem så här. Man vet efter egenskaper då, gå långt, medellångt och putten till slut kanske. Mm. Ja. Gud vad spännande, det här, ja, det här måste vi testa. Ja, vi måste faktiskt prova det här. Det här jag har hört jättemånga som pratar om det nämligen och ser på sociala medier en hel del. Nämligen just om detta, så det är väldigt, jag måste prova. Och så passande nu i dessa coronatider och ge sig ut med familjer och just, man kan hålla lite avstånd också, så då kanske man vågar ta med lite släktingar och så också. Maxantal i liksom en boll, som jag säger. Vi, i organiserat spel så är det 3, 4 eller 5. Ja. Men det som ni säger, det är ju en trend just nu i denna pandemivåg att alla banor är mycket trådar om det på nätet och sådär, att det är enormt mycket folk som besöker landets frisbeegolfbanor nu för att det är lämpligt. Vi umgås med lite distans och det är frisk luft och så. Så det har skett väldigt mycket fler spelare som tillkommit. Vad roligt. Kul! Tack snälla för att du kom hit idag och för att du lärde vår kollega Karin lite, så kan hon ju lära oss sen då. Ja, för det här måste vi prova. Tack så mycket! Ja. Tack själv! Tack. Nu är det dags att lämna över till Peter igen till scen. Varsågod Peter! Då byter Christer och jag över till en kärlekssång utav Barry Mann, Sometimes When We Touch, med den svenska titeln När vi rör varann. Det var Susanne Alvengren som gjorde den här sången känd i Sverige. Älskar mig väl ännu är frågan som du har. Jag ska öppet hellre såra dig än att ge en lögn till svar. Och vem är jag att döma din handling och ditt ord? Jag har ju bara börjat min vandring på din jord. Känslan allt för sann, och med slutna ögon glömmer jag mig. Då vill jag ta dig i min famn tills du ropar upp mitt namn, och tills den rädsla som jag har i mig tar slut. Strategi, så för stolthet att förstå. Trots osäkra som vi kan bli, finns ömhet kvar ändå. Som vem som helst som skriver och som söker sanningen, jag tvekar och jag strider att lämna ungdomen. Och med slutna ögon gömmer jag mig. Då vill jag ta dig i min famn tills du ropar högt mitt namn, och tills den rädsla som jag har i mig tar slut. Ibland så vill jag få dig att brista ut i gråt, men ibland så vill jag nå dig och viska tyst förlåt. Ibland kan jag förstå dig och jag ser hur svårt du har. Jag har sett när kärlek når dig och när ingenting finns kvar. Som båtar utan roder, vi söker varsin väg. En syster och en broder, men elden flammar upp i kärlek.
igen. Men när vi rör varann är känslan allt för sann. Och med slutna ögon gömmer jag mig. Då vill jag ta dig i min famn tills du ropar högt mitt namn. Och tills den rädsla som jag har i mig tar slut. Och tills den rädsla som jag har i mig tar slut. Tack så jättemycket. Från detta vackra så går vi över till något annat vackert. Nu blir det dikt från Byteatern. Varsågoda. Jag heter Edvin Bredefelt och dagens dikt heter Till fots fick jag gå genom solsystemen av Edith Södergran. Till fots fick jag gå genom solsystemen innan jag fann den första tråden till min röda dräkt. Jag anar ren mig själv. Någonstädes i rymden hänger mitt hjärta. Gnistor strömma ur det. Skakande luften till andra måttlösa hjärtan. Tack så hemskt mycket. En liten kort och fin dikt från Byteatern där. Mm. Det är dags att låta Peter och Christer få spela och sjunga igen faktiskt innan vi ska prata med Peter. Så varsågod. Nu byter vi till musikal, A Little Night Music, utav Stephen Sondheim. Den är baserad på Ingmar Bergmans film Sommarnattens leende. Och den svenska texten är gjord utav Beppe Wolgers. Är det likt en vård du vill, en som flyr undan allt längre bort, en som står still. Det är precis som clownerna gör. Öppnar ej mer dörrar någonsin. Nu när jag vet att ni jag vill öppna var min. Gör min entré än en gång som på stor premiär. Kan min replik där. Allt blev en fars. Aldrig man lär. Jag trodde min dröm var din dröm, mitt. Ska clownerna in? Nu måste de in. De är redan här.
vi två. Långt därifrån. Jag kom för sent in på scen och ner gick ridån. Ska clownarna in? Nu måste de in. Nej, kanske nästa år. Tack så jättemycket. Kom Peter. Kom, välkommen till oss. Gå ner för trappan och kom till oss. Alltså den låten, den sätter fart på tårkanalerna. Det gör den faktiskt, den är så vacker. Hej Peter, välkommen till oss. Tackar. Så himla mysigt att få ha dig här. Ja. Hur är läget? Ja, men det är bra. Mm. Jag mår bra i dessa tider som är väldigt speciella. Men jag håller avstånd och jag tvättar händer. Ja, jag är en schaktoristson så jag är skolad att händerna ska vara rena. Ja, du. Många vet nog vem du är som sitter och tittar på oss nu. Men för de som inte vet vem du är så kan du väl ta och berätta, vem är Peter Hausenkamp? Ja, jag växte upp i Nybro. Född 52, så jag är inne på mitt 69:e år. Växte upp i en hel familj. Pappa hade en liten firma. Mamma jobbade inte förrän min syster blev tonåring. Ja, jag gick ut gymnasiet i Nybro. Militärtjänsten i Karlskrona. Pinan som den kallades. Sedan så jag har jobbat mycket inom vården, men jag började på Kalle Flygares teaterskola, hoppade av, tog sånglektioner, jobbade backstage på Drottningholmsteatern, Oscarsteatern, Operan var jag längst på. Flyttade till Wien och jobbade som reseledare och tillbaka här på sjukhuset. Sen bestämde jag mig för att läsa och sen blev jag socionom och legitimerad psykoterapeut och psykoterapihandledare, eller supervisor som de säger. De som vill vara lite finare. Nej, men jag, så har jag jobbat inom det området hela mitt liv och så har jag parallellt hållit på med artisteri av olika slag. Mm. Jag kan väl säga att jag har utgått från sången och sen har jag breddat, men det var sången som var min plattform. Just det. Men du, ditt musikintresse då, fick du med dig det redan hemifrån eller hur fick du det? Ja, det kan jag säga. Alltså i Nybro när jag var barn, då fanns ju två folkparker, Folkets park och Tebacken. Och sommartid var ju Sveriges allra bästa artister där. Mm. Och det reste teatersällskap, operettsällskap och så. Föräldrarna tog med på det. Och familjen gillade musik. Mm. Mm. Så det, så, men inte på annat sätt. Nej. Men du har gjort många olika saker. Som du sa innan, du har varit på Operan, bland annat Kungliga Operan. Längst sa du att du hade varit där. Ja, utav de teatrarna jag var på i Stockholm så var jag längst där. Vad gjorde du där då? Då jobbade jag backstage på kostymsidan. Mm. Jag jobbade som påklädare. Jag reste med på turnéer och skötte kostym. Och kan ju vara lite sådär och säga. Min sista arbetsdag på Operan var den 18 juni 1976. Oh. Och det var den stora galaföreställningen för kungen. Och då var det fröken Sommerlath som ju Kerstin Dellert och Elisabeth Söderström ledde. Men så var det ju hela gräddan av Sveriges Europa-elit. Och så var det första gången ABBA gjorde Dancing Queen. Oj, vad häftigt. Så jag har sett Frida och Agneta sitta i hårtorkarna inne på perukmakeriet och bli färdiggjorda för den kvällens föreställning. De var ju klädda i stor galakostym kan man säga. Men alltså, hur länge var du där på Operan? Ja, men några år. Mm. Några år i Stockholm, några år längre. Men, Men du, Peter, du är ju också en väldigt komisk talang. Det vet ju vi som har haft äran att få spela revy med dig. Du har ju bland annat vunnit revy-SM, eller hur? Vilket år var det? Var det när det var här i Kalmar, alltså då 90? Nej? Alltså när jag fick det priset, Liston, det fanns bara ett Liston då. Mm. Det som gick till årets slagkraftigaste nummer. Nu har jag förstått att flera nummer heter Liston på något sätt. Ja, precis. Nu är det ju monolog, sketch och olika kategorier. När jag fick det i Västerås.
Och vad var det du gjorde? Nej, men jag gjorde det numret som Scott Linde skrev till mig som heter Skatteomläggningen. Enormt roligt nummer. Ja, det är ett roligt nummer. Ja, det är det. Och det var Miller Schmidt som regisserade. Ja, just det. Miller Schmidt. Miller Schmidt, ja. Miller Schmidt är också den regissören som har sagt de bevingade orden se många ut för fan. Det använder vi av oss fortfarande. Ja, precis. Ja. Men du, jag tänker så här, alltså det men en del kan tycka att det är ett väldigt långt steg ifrån till exempel operan då som ligger dig varmt om hjärtat. Har du fått mycket kommentarer genom åren att du håller på både med revy och det här lite glättiga och då operan och det lite finare som en del tycker? Nej, faktiskt inte, utan snarare nog att har folk tyckt att men vad roligt att du gör båda. Mm. Som till exempel jag senast, och det blir ju också min sista revy, som jag gjorde med. Då vet jag när jag var på ICA, då sa hon i charken, kan du inte göra läppstiftet? Ja. Ja, inte här, sa jag. Nej, men så där blir det ju om folk har varit. Ja. Jag menar, vi kan väl säga så, läppstiftet, det var ett nummer som du gjorde hos oss då i revyn ju, där du faktiskt var ett läppstift. Och det här, vad läppstift upplever ute på krogar och annat. Mm. Ja, det var roligt, Steven. Ja, det gjorde du, jättebra. Ja, det var roligt. Men du och Christer, ni har ju gjort den här föreställningen som du pratade om lite om innan. Med Fröding och Ferlin och Forsell. Hur kom den här idén till er och vad hände? Liksom? Ja, men Christer hade ackompanjerat mig under någon kyrkohögtid. Så. Mm. Och sedan så var jag sugen på att göra något som var kopplat till, jag utgick från Ferlin faktiskt, men sen kopplade jag in de andra, tänkte jag, då har jag 3F. Och så kallar jag det först, det behöver inte vara väldigt starkt FFF, utan det var de här männen då jag utgick från när de var barn. Så jag jobbade med det nästan ett år. Och sen så var det faktiskt Ronny Englund som tipsade mig om att Christer var så bra ackompanjatör. Mm. Och det kan vara väl, alltså det finns ju de som är pianister men som inte är så bra sångackompanjatörer. Ja, för det är faktiskt något helt annat. Det är något helt annat. Ja, verkligen. Ja. Mm. Mm. Men nej, och det har varit jätteroligt att jobba ihop. Mm. Han är duktig och lyhörd och nu pratar vi lite över ditt huvud, hoppas det. Ja, det gör vi. Okay. Det gör vi. Nej, men han har verkligen känsla för det, just det där att följa och om man får för sig att nu drar jag lite här eller så. Just underbart, det märktes. Jag tänkte på det här nu i Sending the Clown. Ja. Mm. Men du Peter, har du skrivit någon egen musik eller sketcher? Och nej, jag har skrivit ett nummer. Jag har försökt skriva något, men jag har skrivit ett nummer för revyn för 100 år sedan. Och då var mamma Maggan med också. Mm. Och det var ett nummer som jag tyckte var jättebra skrivet på Aretha Franklins Think, som handlade om stridigheten mellan manliga och kvinnliga präster. Ja. Så det var ju Sandal och det var ju, men nu står det ju bara still för det, jag vet ju, den kvinnliga prästen som var tidigt här i Kalmar. Mildred Fischer är det jag tänker på, som jag ju också känner. Hallå Mildred, om du lyssnar. Ja. Nej, men då gjorde vi ett nummer och då skrev recensenten, i revyn förekom ett klerikalt nummer som ingen människa kunde förstå vad det var. Det var du. Det var det jag hade skrivit. Du var för smart. Så då låg jag av. Ja, och du vet ju också klockan i, men jag tror inte jag hade gjort klockan, utan klockan regisserade jag nog bara i Torsås. Och koreograferade lite. Ja, som du och Martin gjorde i Torsås en gång i tiden. Mm. Nej, alltså jag censurerar mig för skrift. Där har jag något direkt. Att, nej, jag kan inte. Ja, du blockar dig själv liksom. Ja. Mm. Jag dissar mig direkt. Mm. Ja, nej, det är inte bra. Det är svårt med skrivandet. Ja, det är svårt med skrivandet. Man måste verkligen ha självförtroende då när man sätter sig. Och så hålla på och skriva också. Ja. Alltså se att det blir inte så hyggligt och så ändrar man och så förändrar man och förbättrar. Jag läser ju jättemycket. Mm. Mm. Jag är väldigt impad av det skrivna ordet. Men du är med i föreställningen om familjen Jansson på Villa Solbacken. Ja. Denna succé som det faktiskt har blivit. Ni slutar aldrig spela, kan man säga. Ja. Men hur har det varit att jobba med det här projektet då? Eller håller på fortfarande, gör ni ju faktiskt. Ja, alltså det som var, som vi nu säger, ettan. Mm. Den filmades ju inför Valborg och så. Och då hade vi ju gjort 82 föreställningar. Mm. Och ni hade tänkt att göra från början? Ja, 5 eller 7 tror jag. 5 eller 7. Men det har ju varit under utsträckt tid, så det har inte varit så tätt.
Men sen så har ju Katarina Elborg och Jörgen Nordström skrivit en uppföljare. Mm. Den första spände ju över 35-40 år där ute med tre nedslag. Mm. Nu ska det bara handla om en 100-årsjubileumsföreställning, alltså en dag 1920, mm. när den största flottbesöket var i Kalmar, när engelska flottan var här. Så om jag har rätt i huvudet nu så heter den väl Janssons får ett flott besök. Mm, och med undertiteln Algotsson går köksvägen. Mm. Ja, så att, och det kommer ju med det här med socialismen, kvinnlig rösträtt, klasskillnaderna med mera. Mm. Mm. Hur ser det ut annars för dig nu då framöver, Peter? Har du något annat förutom detta på gång eller? Nej, det har jag inte. Alltså jag fick flera förfrågningar om sångjobb slutet av året och våren här, men jag tackade medvetet nej. Mm. För jag jobbar ju ett par dagar i månaden. Jag utbildar nya psykoterapeuter i Linköping. Och så jobbar jag på senioruniversitetet, har jag operakurs. Och då kände jag att, så visste jag att vi skulle repa, då tänkte jag nej, jag ska ta bort. Men däremot var det tänkt att Christer och jag skulle gjort poesiföreställningen några gånger i sommar. Och det är ju inställt. Ja. Mm. Får och hoppas att ni får göra det sen då. Ja, och det är väl så vi tänker kring Jansson-projektet, att vi repar ju ett par gånger i månaden nu. Mm. Kommit rätt så långt, men blir det inte så är det inte så att vi går sönder för det, utan nej, då bara flyttar man det. Ja. När riket säger att nu är det okej att köra. Just det, ja, det är det man får lyssna in. Ja. Ja. Mm. Ja, nu ska vi köra lite snabbfrågor. Ja, varsågod. Mm. Titta, var redo. Ja, varsågod. Ja. Give it to me. Give it to me, baby. Här kommer det. Hav eller land? Hav. Monopol eller skitgubbe? Är det något du... Skitgubbe. Ja. Brukar du spela det med dina vänner? Jag spelar inget. Nej. Men skitgubbe lät roligast, eller? Nej, men jag har spelat båda. Ja. Nej, men jag är ingen sån som spelar. Nej. Du vill läsa böcker och lyssna på opera. Ja, musik. Mm. Mm. Lyssnar väldigt många facetterat så på musik. Mm. Halvfabrikat eller hemlagat? Hemlagat, säger charkturistens son. Ja, och där ska jag trycka på att jag är uppvuxen med ett föräldrapar som lagade mat tillsammans. Ja. På 50-talet ganska ovanligt. Ja. Fint, vad härligt. Mm. Gå i från stranden eller hoppa i från bryggan? Alltså när du ska bada här ute i Kalmarsund då. Här till exempel, om man ser bakom Krista har vi ju en fin bild där idag ju. Och om, skulle du ha gått ner för stegen eller bara gjort bomben rätt ute? Jag går i. Du går i. Men jag brukar säga att jag går i där det är vass. Ja. Så jag kliver ju morgonrocken och i vassen. Då bara, så går jag i morgonrocken när jag kommer upp i vassen. Beror det på att du inte vill synas jättemycket eller är det för att det är nakenbad? Nej, det är för att jag inte vill synas så mycket. Jag lägger mig ofta och läser någonstans där det inte är mycket folk och så. Mm. Mysigt. Var lite faktiskt så. Ja, lite enorma bilder av hur du springer ut på en brygga och gör bomben. Alltså det var obetalbart kan jag säga. Ja. Jag brukar säga att jag är aldrig så lång och smal som när jag ska gå i och bada. Just det, man vill helst inte stoppa i magen. Drar upp sig så i längd. Mm. Ja, det är något riktigt jobbigt. När man. Gröna växter eller färgglada blommor? Ja, den är svår. Den är svår. Mm. Nej, men jag säger färgglada blommor. Mm. Har du favorit då? Förlåt? Har du någon favorit? Ja, men jag tycker om alltså vilda blommor. Mm. Alltså åt sipphållet. Mm. Det som kommer på våren. Mm. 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 Fint. Mm. Lat eller energisk? Lat. Ja. Ja. Nej, du kan vara energisk också. Ja, men jag är imponerad av ditt sätt att kunna ta det lugnt också. Du känns som att du har varit bra på det. Alltså, jag var jättemycket igång för och det med stigande ålder. Man har inte, jag tycker det är skönt att luta sig tillbaka och vegetera lite. Ja, men det är härligt. Coronan är ju hemskt, men jag har inte så svårt att dra mig undan. Nej. Ja, men jag tycker om man möter dig på stan eller så får du en att bli lugn direkt. Ja, du har en sån lugn aura. Faktiskt. Härligt. Det stämmer. Mm. Ja. Man ska inte prata om sitt jag lämnar ju aldrig ut något från mitt tidigare yrke som psykoterapeut, men jag vet att någon jag träffade sa jag har aldrig mött någon så lugn som du. Mm.
Och det är en del som känner mig då kanske från en annan period. Tycker nog att det krockar. Ja, men, nej, men så är det. Men nu krävde ju den rollen, ja, samling och så. Ja. Men du, pocketbok eller ljudbok? Pocket. Mm. Men är det helst inbunden bok om du får välja mellan, ja, pocket och... Ja. Men nu är det ekonomi när man blir pensionär. Mm. Det kan man ju vända ut till de som sköter det hela. Ja, precis. Och då ska man säga också att det är många kvinnor som har varit hemma med barn och som inte har jobbat heltid som får tuffa pensioner. Mm. Det är något att tänka på. Mm. Mm. Det är det faktiskt. Ja. Vad läser du just nu? Jag läser en bok om en resa till Italien av en ungersk författare med efternamnet Serb. Nu står det still bara för det titeln, men den handlar om en resa, ett nygift par som åker till, till Italien, och han ska gå av på ett ställe och sen kliver han på fel tåg, så de skiljs åt på bröllopsresan. Nej. Ja, och den mannen dog ju 44 i något arbetsläge under andra världskriget. Ja. Men du, sista här nu då, korsord eller sudoku? Korsord. Mm. Löser du mycket korsord? Ja, har börjat. Mm. Men det är rätt så här rogivande att göra det ju. Ja, men det är härligt att sitta med. Mm. Ja. Mm. Jag har aldrig förstått siffror. Nej, nej, nej. Jag vet nej. Ju de som säger, åh, när man har löst matematikens gåta, det är så vackert. Ja. Jag fick till och med stödundervisning på gymnasiet. Ja. Jag önskar att någon människa kunde kliva fram till mig och säga, Peter, nu ska du få se matematikens gåta, hur man löser den. Men det är inte jag. Sen säger många så här, ja men det är klart att om man är musikalisk, då kan man ju matte. Så nej, är det ju inte jag alltid. Är inte mattekunnig. Jag har ju en ingenjör där hemma och han tycker om siffror. Och han en dag faktiskt bara, och han, jag hör bara hur han bara går och säger siffror. Och jag förstår inte vad det är han menar. Så då sa jag bara till så här, nu säger du bara siffror, så jag har stängt av. För det går inte, det går inte in liksom. Jag förstod han då. Ja, men han fortsatte säga siffrorna. Ja. Ja. Tack snälla Peter, jättekul. Tack att få själva. Samtala med dig på det här sättet. Tack själva. Ska jag gå upp till... Ja. Nu ska du gå och göra dig redo för sista låten. Varsågod. Tack ska ni ha och tack för allt samarbete genom åren också. Ja, men tack. Det är vi som ska tacka. Ja, verkligen. Du, så är det. Tänk vad Peter har lärt oss. Ja, verkligen. Ja. Sen är det ju faktiskt så här att det finns... Få människor som kan få mig att skratta på det sättet som Peter kan. Mm. Jag har känt honom sedan jag var en liten flicka. Men ja, nej, det är inte oförändrat. Jag skrattar mycket åt honom och med honom i, faktiskt. Mm. Ja, och åt honom har det väl hänt att vi har skrattat någon gång också. Ja, han är så fin. Ja, han är underbar. Ja. Jaha, nu var den här dagen över för oss, alltså i Kalmar Live. Ja, ja. Det är några timmar till att jobba och slita innan man får gå och lägga sig och så. Så är det ju. Mm. Ja. Vad händer imorgon då? Ja, men imorgon då kommer konstnären Lena Kamras hit. Ska vi intervjua henne och så har hon med sig några av sina verk också som vi ska diskutera runt. Superkul tycker jag. Mm. Och vad har Karin gjort då? Ja, alltså Karin, hon har ju varit iväg och snackat med en man som har båt. Så hon har varit och kollat upp det här med båtsäsongen. Mm. Den är ju i allra högsta grad igång. Det är inte så att den har precis börjat utan den har ju varit igång ett tag. Mm. Sen har hon väl varit på Nubblegård också och hälsat på. Mm. Så hon är ju som vanligt ute och far. Precis. Mm. Sen var det så att vi började med en väldigt lång ledtråd innan idag. Tänkte vi ska ta den igen, så jag också får genomlida hela den. Mm. På denna plats har arkeologer hittat romerska denarer från bland annat kejsarna Vespasianus och Hadrianus tid. Alltså från de två första seklerna efter Kristus. Och är det så att man kan svaret redan nu så mejlar man till kalmarlive@kalmar.se. Och det är ju också till den adressen som man skickar bilder om man vill få sina bilder publicerade på de fina väggarna bakom våra artister. Och det vill man ju. Det vill man ju. Absolut. Nu säger vi som vi brukar göra. Mm. Lyssna på myndigheternas rekommendationer. Mm. Var rädda om varandra. Håll avstånd. Sprita händerna. Mm. Och tvätta händerna. Ja, precis. Absolut. Ses imorgon. Ja, ta hand om varandra. Hej då. Varsågoda. Då avrundar Christer och jag med en sång av Bo Nilsson och med text av Lars Forsell. Och den heter Röda höst. Och vi kan väl hoppas när vi kommer till hösten att vi har ett annat läge vad det gäller smittspridningen. Varsågod.
som blod, som ett domars bröst. Men upprorets glöd, den trodde du väl var död. Löv som virvlar bort för ditt andetag, där bort och blir jordemån och mull. Det är för kärlekens skull. Den som växer i vår igen till sommaren, kärleken gömmer dig, döda höst. Drömmer och glömmer dig, röda höst. Skrumpna bröst, vad bryr jag mig om gulvåta höst, att du kom. Men min vän, hon försvann sommaren. Och förlåt, är jag ledsen och full. Visst kan du glöda som guld. En ädelsten med purpursken, men vad jag hatar dig, gnatig och orättvis, gula höst. Tid med din valthorns röst, och kom ta mig i famn, trösta mig höst, du som kan. Låt min vän för hit av din blåst igen, hit hän till min halvöppna dörr. Gör så att allt blir som förr. Kom och hjälp mig och ge mig tröst, du gyllne höst. Du ser mig, du gyllne höst. Gör som jag ber dig.